man är i den åldern och när man är, det kan man även vara nu i min ålder eller när man är lite äldre än så, men man försöker oftast hitta liksom ett syfte. Man försöker ofta hitta en mening med livet, kanske ett kall som man har, någonting som driven, något jobb som man vill ha eller, och så vidare. Alltså hitta liksom en plats på jorden på något sätt. Och jag insåg ganska snabbt att det var pastor jag skulle göra. Och att vara pastor så behöver man inga betyg, så jag sket i skolan. Jag skojar. Jag gjorde så gott jag kunde. Jag ska inte säga till era ungdomar att skita i skolan, det ska jag inte säga. Men det som var i alla fall, när jag var 16 år gammal och skulle börja gymnasiet, så kände jag ganska längtan med att bjuda med mina klasskamrater till kyrkan. Och det är ju fantastiskt att man vill bjuda med sig kompisar. Och det rekommenderar jag alla att göra här. Det är så vi vill fylla lokalerna såklart med människor. Och vi hade ett stort ungdomsmöte i Göteborg i min gamla kyrka. Jag bestämde mig för att första dagen på gymnasiet att bjuda med alla mina klasskamrater till den. Så jag bjöd med 30 ungdomar och 30 pers kom till mitt ungdomsmöte. Och jag kan ha slängt i att det var en liten fest, men det fick de inse ganska snabbt att det inte var. Men det var ju fest ändå. Men när jag tog liksom när jag gick in i gymnasiet, så tog jag liksom an det här kallet som jag kände att jag ville ha, eller som jag hade fått från Gud. Och jag kan inte tala om för dig vad din kallelse är. Det vet nog du själv vad din kallelse är. Om du inte vet vad din kallelse är, så ska jag be för dig att du får reda på det snart. Men jag tror att när man får en kallelse av Gud och när man får en kallelse, så ska man anta den. Jag tror att i många stunder i livet och jag ser många människor, speciellt ungdomar, som väljer att vandra bort från det som Gud har kallat den till. Vandra bort från det som Gud har lagt på deras hjärta. Jag ser även äldre människor som gör det också. Det handlar inte bara om ungdomar. Men jag tror någonting som vi alla har fått gemensamt är en kallelse. Att till exempel, som det står i Markus, att gå ut till alla folk och göra dem till lärjungar. Det är en kallelse som alla har fått. Och det finns massa som står i Bibeln som vi som kristna människor ska göra. Men jag tror framförallt vad vi behöver göra, så är det att anta utmaningen. Att inte vara passiva, att inte vara liksom luta sig tillbaka, att bara liksom ta det lugnt och chilla, som man brukar säga i ungdomskulturen. Att bara softa. Utan jag tror att vi alla behöver vara på tå. Och det talar inte bara till liksom unga vuxna som är nypassionerade och älskar Jesus och vill liksom gå ut och bara säga till alla liksom vem Jesus är. Utan det talar lika mycket till dig som har varit kristen i 30 år eller 40 år eller kanske med 60-70 år, jag har ingen aning. Utan jag talar verkligen till alla när jag säger det. Och i Höga visan så står det i Höga visan kapitel 2. Och nu tänker alla, var ska Lukas läsa Höga visan? Fantastisk bok. Höga visan kapitel 2. Min vän börjar tala. Han säger till mig: res dig min älskade, min sköna, och kom. Se vintern över, regntiden slut och förbi. Blommorna visar sig på marken. Sångens tid har kommit och tutteduvans röst hörs i vårt land. Figonträdens frukter rånar, vinstockarna blommar och sprider sin doft. Res dig, min älskade, min sköna, och kom. Du, min duva i bergsklyftan, i klippvägens gömsel. Låt mig se ditt ansikte, låt mig höra din röst, för din röst är ljuv och ditt ansikte är skönt. Och jag fastnade mycket på att i början så snackade om att vintertiden är över. Och jag tror att vi alla kan ha känt så under corona, att man har varit i en liten vinter. Jag kan, om jag ska vara ärlig och säga till dig, så känns det som att de här 2 åren har gått extremt snabbt. Som att man har, jag vet inte om ni lyssnar på någon ljudbok eller något sånt. Det känns som att man har satt på det dubbelhastigheten den här senaste 2 åren, och det har bara gått väldigt snabbt. Men det jag tror är att vintertiden är verkligen över, och det är upp till oss själva när den är över. Nu är jag extremt tacksam för att vintern är över, om man ska säga det så. Dock så var det snö i tisdags här i Karlstad. Men jag tror att
när Gud talar om vintertiden så tror jag att han pratar också om ditt och mitt kristna liv. Att till exempel under corona så hade jag en period där jag kanske satt i pyjamas och tittade på någon onlineundervisning eller något onlinemöte. Och nu idag så spelar jag både piano och predikar, vilket är fantastiskt. Men jag tror att ibland så behöver vi bestämma oss för att vintern är över. Och jag vet inte hur det är med er, men mina föräldrar till exempel, när vintern är över så brukar de vilja att jag ska komma och hjälpa dem att ta fram utemöblerna och kanske, vet inte, måla någonting om det är någonting som behöver målas, eller kanske hamra upp någonting som har gått sönder i någon storm och så vidare. Och det brukar vara liksom ett litet vårtecken på att någonting är på gång. Och jag tror att nu när alla restriktioner är borta och man säger att corona inte är en samhällsfarlig sjukdom från och med i 1 april här, så tror jag verkligen att det är ett skifte som vi behöver ta som kristna, ett skifte som vi behöver ta som församling, att inse att vintern är över och att blommorna börjar visa sig på marken. Min första punkt idag är: djupa rötter får du i rätt jord. Jag läste på lite om olika rötter. Jag har inte alls koll på vad rot är, i princip. Som sagt så är jag inte så kunnig inom detta ämnet. Men en palm i alla fall har en ganska fantastisk sätt att ha djupa rötter, att ha liksom en rotuppbyggnad på något sätt. En palm brukar oftast finnas i områden i världen där det är ganska mycket storm, där det är ganska väldigt heta förutsättningar med vädret, att det är väldigt varmt och väldigt så här, liksom ett klimat som är väldigt kaos, om man ska uttrycka sig så. Men det som är så fascinerande med palmer är att de går i princip inte att brista, de går inte att gå sönder. Och vi alla vet här, när det kommer någon storm i Sverige så brukar det falla några träd hit och dit. Någon tall och ek, det är de enda två namnen på träd jag kan. Björk kanske. Men en palm i alla fall, när det är storm, vilket det brukar oftast vara i sådana förhållanden där palmer finns, det är att de går inte sönder. De knäcks inte på hälften. Roten åker inte ur marken så att den liksom välts på något sätt, utan den står oftast kvar. Och jag tror att ibland så behöver vi, för att livet är, ibland kan det vara lite kaos, ibland kan det vara lite jobbigt, och därför skulle jag vilja uppmana er och uppmuntra er att ha liksom en rot, men också vara som en palm i trädmässigt. För det är så, ibland så tyvärr så knäcks vi. Ibland så kommer vi till punkter som är extremt jobbiga. Vi kan bli, jag vet inte, ingen aning, man kan bli utbränd, jag vet inte. Man kan bli hjärtekrossad, man kan, någon nära vän eller släkting kan ha dött, jag vet inte. Och då kan man oftast knäckas. Men jag tror att det vi behöver oftast göra när vi har en jobbperiod, det är att vi behöver sätta våra rötter i rätt jord. Det står i Psaltaren 1 här, att salig är den som inte följer det gudlösas råd, som inte går in i syndernas väg och sitter bland föraktare, utan har sin glädje i Herrens undervisning och begrundar hans ord i både dag och natt. Han är som ett träd planterat vid vattenbäckar, som bär sin frukt i rätt tid, vars löv inte vissnar, och allt han gör, det lyckas väl. Om vi planterar oss, här står det vattenbäckar, men om vi planterar oss i rätt jord, så kommer vi att, oavsett vilken säsong i livet, oavsett om du kan ha en jättejobbig säsong nu, så kommer vi bära en rik frukt. Vad innebär det? Jo, det innebär att oavsett hur du mår, oavsett hur liksom du känner just nu, oavsett vad du har för säsong i livet, så kan du ändå vara en välsignelse för en människa. Du kan vara en välsignelse för din granne. Du kan vara en välsignelse för någon som mår dåligt. En välsignelse för din klasskamrat som kanske behöver lära känna Jesus. Och jag tror att de gångerna som jag har mått som sämst, så har Gud ändå använt mig som mest. Och jag tror att det är på grund av att även fast man mår dåligt, så väljer jag ändå att komma till kyrkan. Även om jag har en jobbig period,
så väljer jag ändå att tjäna Guds hus. Och det säger inte jag bara som anställd. Jag har bara varit anställd i 6 månader, utan det säger jag utöver de andra 20 åren som jag har levt, om man ska säga så. Utan jag tror att det jag tror verkligen är att Gud vill använda oss i vilken säsong som helst. Och därför så har inte vi tiden att knäckas. Man får ha en period när man har det lite dåligt och kanske behöver ta en liten paus från att till exempel tjäna team eller så. Det är helt fint. Jag har haft sådana stunder i mitt liv. Men det jag tror är att om vi vill undvika att knäckas, om vi vill undvika att vara en ek och istället vara en palm, så tror jag att det är avgörande att planteras i rätt jord. I Kolosserbrevet 2 så står det: för även om jag inte är hos er kroppsligen, så är jag hos er i anden. Och gläder mig när jag ser i ordning och fasthet i tron på Kristus. Liksom ni tog emot Kristus Jesus som Herren, så lev i honom, rotad och uppbyggd i honom och grundade i tron i enlighet med den undervisning ni har fått. Och låt er tacksamhet flöda över. Det säger de i Kolosserbrevet att man ska vara rotad i Jesus. Och det Jesus lämnade främst efter sig när han åkte upp till himlen, det var att han lämnade Guds församling. Det finns massa bra saker som man kan sätta sina rötter i. Om jag inte hade varit kristen, om man ska säga så hade jag nog antagligen varit i Ullevi idag och kollat på IFK Göteborg. Och det är väl också lite härligt. Men jag tror det att när Jesus pratar om att man ska vara rotad i honom, så tror jag att han menar att man ska vara rotad i Guds församling. Främst. Och jag tror att det är en sak som vi ibland tar lite för givet. Och vi kan oftast vara så att vi också bara för att man kommer en söndag i månaden, eller om man kommer hit och jag vet inte, bara liksom checkar av ett annat möte eller till möte, så skulle inte jag säga att det är ett sätt att vara rotad i Guds församling. Jag tror inte det att bara för att man kommer hit eller bara för att man liksom avcheckar ett till möte, så betyder inte det med att man rotar i Jesus. Utan jag tror att man behöver sätta ner alla sina rötter i Guds församling. Jag vet inte vad du har för gåvor i ditt liv. Jag vet inte vad för talanger du har fått av Jesus. Men jag tror att de talangerna och de gåvorna som du har fått, de tillhör Jesus. De har han gett dig. Och de behöver också finnas i Guds hus. Jag vet inte om Jesus har välsignat dig med en bright hjärna, om man säger det så. Du kanske har blivit väldigt smart, kanske väldigt framgångsrik, jag vet inte. Då har Gud välsignat dig med att du kanske har en bra ekonomi. Då tror jag verkligen att det Gud vill utmana dig med, det är att ge ännu mer in i Guds församling. För jag tror att alla våra rötter som vi har i våra liv behöver sträcka sig i den goda jorden. Och det räcker inte bara med att checka av ett till möte. Punkt nummer 2. Håll dig nära trädstammen. I Johannes 15 så står det: förbli i mig så förblir jag i er. Liksom grenen inte kan bära frukt av sig själv om den inte förblir i vinstocken, så kan inte heller ni det om ni inte förblir i mig. Jag är vinstocken, ni är grenarna. Om ni förblir i mig och jag i honom, så bär han rik frukt. Utan mig kan inget göra. Om någon inte förblir i mig kastas han ut som grenen och vissnar. Sådana grenar samlar man ihop och kastar in i elden och det bränns upp. Om ni förblir i mig och mina ord förblir i er, så be om vad ni vill och ni ska få det. Min far förhärligas när ni bär rikt frukt och blir mina lärjungar. Jag tror att när man har en period där man vandrar bort från stammen, så kan det kännas som att man hamnar in i elden direkt. Jag ser det på mitt liv hur många gånger som helst när jag har fuskat med att läsa min bibel varenda dag. Men hur jag gång på gång känner mig kanske ännu mer ensam, kanske känner mig ännu mer värdelös, ännu mer känner mig, jag vet inte vad du, ni alla vet vad jag menar, men jag tror att varenda gång som jag har fuskat med att tjäna Guds hus, om att läsa Bibeln,
så har det känts som att man kastar i elden. Och det som är, jag tror att vi behöver ännu mer förbli i Jesus, förbli i stammen. För det är där allting utgår från. Jag har, om det är någonting som jag vet av, av växter, så är det att om man tar bort en gren ur ett träd, så dör alltså grenen. Det är inte så svårt, det lärde man sig i dagis, men det var det. Men jag tror att om man inte håller sig nära stammen, så är jag övertygad om att det kommer kännas ganska snabbt som att du är i elden. Det kanske kan vara så att det inte känns på en gång. Kanske i början kanske känns väldigt skönt att, vet inte, ta en liten paus eller någonting. Men jag tror att varenda gång så kommer man se det över tid. Om att Guds välsignelse kanske börjar försvinna. Inte för att han inte älskar dig, utan för att du inte är nära honom. Jag tror att man kommer känna ganska direkt att man inte känner sig älskad. Och det betyder inte att Jesus inte älskar dig, utan det betyder att du inte är nära kärleken. Och jag tror att det är sådana saker som vi behöver ständigt påminna oss själva. Att hålla oss nära stammen. Och om det är någonting som man vet om växter, så är det att en växt behöver sol, vatten och koldioxid. Här är Lukas smart. Och jag vet inte vad det är för dig som är ditt sol, vatten och koldioxid. För att du ska klara av att bli en bättre människa och för att du ska blomstra. Men vad jag behöver varenda dag, det är att läsa Bibeln. Och jag brukar oftast läsa Bibeln i 10 minuter, en kvart. Vad jag behöver göra varje dag är att jag behöver gå en promenad och lyssna på lovsång. Det gör jag alltid när jag går ut med min hund. Vad jag behöver varje dag, det är att be till Gud. Be till han som har skapat mig. Och det är inte bara, alltså det är så här, det är ganska basic saker. Det här kanske du har hört i 30 år eller sedan du blev kristen. Men jag tror att många gånger så glömmer vi bort att göra de basic grejerna som får oss in på rätt väg. Man brukar snacka om fotboll. Jag spelar fotboll, jag spelar Hammarö FC just nu, division 6. Underbart. Så att om ni vill komma och kolla på mig, så börjar säsongen den 25 april. Får ni komma och heja på mig. Jag skojar, behöver inte jag. Men jag tror att det vi behöver göra varje dag, det är att göra grunderna. För i fotbollen så snackar man att det är grunderna som gör så att man vinner matchen. Ibland så är det individuell skicklighet som kan göra ett fint mål, som vi kanske behövde nu när vi åkte ur VM. Kanske behövde en bissa från Zlatan. Men jag tror att ibland så glömmer vi bort att göra grunderna. Och det kan vi göra även fast vi har varit kristna i väldigt många år. Så det är verkligen uppmuntrande att gå baka till grunderna och göra dem fullt ut. Punkt nummer 3, och det är min sista punkt. Frukten växer fram organiskt. Det sker organiskt även om torra år kan komma. Och då kommer det ny blomning. Jag tror att ibland så när vi... jag har många vänner i min ålder som till exempel har haft en period där de har vandrat bort från Gud. Där de har kanske inte gått till kyrkan på många år. Och då brukar de ofta ha ett väldigt stort, det brukar vara ett stort steg för dem att komma tillbaka till kyrkan. Det brukar vara ett stort steg för dem att kliva in i det här livet igen. För de tycker att så här, ja, men vad kommer människor säga? Vad kommer det vara för åsikter? Folk kommer tycka att jag vet inte, konstig eller så. Och det jag brukar ofta säga till dem, det är att bara för att du har varit vandrat bort från Gud, så betyder inte det att Gud har lämnat dig. Och bara för att du har lämnat Gud och lämnat honom och kyrkan ett tag, så betyder det inte att din välsignelse kan komma tillbaka. Att Guds nåd inte har försvunnit. Att Guds kärlek inte har försvunnit. Utan frukten som vi har fått sedan dag ett, den växer fram organiskt hela tiden. Men det är ju så som jag har snackat om. Vi behöver hålla oss nära Gud för att växten och frukten ska komma tillbaka. Och i Jeremia 17 så står det,
Men besignad är den som litar till Herren och har Herren till sin trygghet. Han är som ett träd planterat vid vatten som sträcker sina rötter till bäcken. Det fruktar inte om hettan kommer, dess löv är alltid gröna, det oroas inte under torra år och det slutar aldrig bära frukt. Oroa dig inte för din framtid, du kommer ge frukt och din välsignelse kommer. I Psaltaren 92 står det: det är rättfärdiga grönska som palmer, det växer som cedar på Libanon, planterade i Herrens hus, grönskande på vår Guds förgårdar. Även vid hög ålder bär det frukt, det frodas och grönskar för att förkunna att Herren min klippa är rättfärdig. Och det kanske är ett ord till er som är lite äldre här. Jag brukar ofta prata med ungdomar och jag är tacksam när jag får prata till er som är äldre än mig, de flesta. Och här säger David i Psaltaren: även vid hög ålder bär det frukt. Ett träd bär frukt oavsett hur jobbigt din situation är. Ett träd bär rikt frukt oavsett hur länge du har varit kristen. Ett träd bär rikt frukt oavsett om du är från Sverige eller från ett annat land. Det spelar ingen roll. Gud har det bästa för dig. Gud har planterat det bästa för dig. Och jag tror verkligen att det enda vi behöver göra är att hålla oss nära stammen. Ha våra rötter i god jord. Så kommer frukten komma organiskt. Jag skulle vilja bara be för er. Jag skulle vilja att alla bara böjer sina huvuden. Respekt för att han sitter bredvid. Och jag skulle bara vilja be för dig som känner att du kanske haft en jobbig säsong. Du kanske känner att du har varit i anden och har varit som en vinter. Och därför vill jag bara uppmuntra er och jag vill verkligen hjälpa er bara att Guds välsignelse kommer över er. För jag tror verkligen att oavsett hur du mår, oavsett hur din säsong har varit, så tror jag verkligen att Guds frukt kan komma tillbaka. Att Guds välsignelse kan komma igen. Att tändningen som du kände när du först tog emot Jesus, den kan komma tillbaka. Att det du kände när du tog emot Jesus och var så överlycklig, kände att du kunde springa och jubla. Jag vet inte om du ska få tillbaka den oavsett hur gammal det är. Så att om det är så att du känner att du vill ha Guds välsignelse igen och att du vill vandra tillbaka närmare stammen, så ber jag att du ska räcka upp din hand nu. Fantastiskt, det är många som räcker upp sina händer. Så Fader, jag tackar dig för alla som är här. Jag tackar dig för oavsett vem man är, hur gammal man är, var man är från, så tackar jag dig för att du alltid vill det bästa för oss. Även fast den här säsongen kan ha varit jobbig, även fast den här säsongen kan ha varit extremt jobbig, känt som vinter, kan kännas som att man har varit nära solen, att det har varit väldigt hett. Så be jag verkligen i Jesu namn att du ska komma med din frukt in igen. Du ska komma med din heliga ande, du ska komma med frid och med kärlek och med allting som vi får av dig. Och jag verkligen ber för att från och med idag så ska det bli ett skifte i mångas liv. Där de får vandra tillbaka till dig, men kanske också vandra till dig för första gången. Vi ber för det. Och verkligen ber för att du ska ännu mer under denna säsong, nu när vi går in i en ny säsong som kyrka, utan restriktioner, utan massa pandemisnack, så ber jag verkligen om att vi som kommer tillbaka nu till ditt församling, vi ska känna att vi ännu en gång får vandra in inför ditt ansikte. Utan skam, utan ångest, utan oro, och komma in inför dig med ännu mer kärlek. Och att du ska ge oss en enorm frid som bara du kan ge oss. Jag tackar dig för det. Och jag verkligen ber för hela vår församling. Jag ber för även för dem som inte varit här på ett tag. Du ser de människorna som kanske har svårt att ta det här steget att komma tillbaka till din församling på grund av att vi hade en lång paus. Jag verkligen ber för att du ska dra hit dem igen och att vi verkligen ska samlas igen och att vi verkligen ska hjälpa varandra att ännu mer komma närmare dig. Jag tackar dig för det. I Jesu namn. Amen.